Sant. Men det ska ju köpa presenter med att du gör det. Det är ju en julklapp. Va? Det är en julklapp. Är det det? Julklapp är det alltså. I förskott. Jag har ingen köpt den. Det behöver du inte tänka på. En liten kiss. Ja, titta. Åh, vad fint. Ja. Oj, oj, oj. En liten kista så fin. Den var la fin. Men han kanske vill komma ut ur plasten. Vi kanske får klippa ur plasten. Han får komma ut ur plasten. Jag tror att han har druckit vatten, menar du? Ja, nej, jag tänkte att han kanske vill komma ut ur plasten. Jaha. Ta ur paketet där. Så, på den sidan då. Kan du... Nu kan du ta upp den. Men du... Ja. Ja. Du kanske får hjälpa till lite ändå. Ja. Det är det. Ja. Den var väl fin? Ja, den var fin. Ja. Vad heter du då? Jag ska se. Det kanske är bara något lätt namn. Vit kanske. Och fin. Vit och fin, va? Ja. Heter han Dora Bella eller något kanske? Nej. Eller? Jag vill bara se här. Vit. Vita kissen. Han heter kanske bara... Leonard. Nej, Leo. Men. Leo. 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 Vad sa du? Leo. Leo? Ja. Vad är det för något? Nej, ja. Vi kan ta... Vad tycker du den ska heta då? Nej. Du kan ju bestämma namn. Leo. Det var fint med Leo. Leo. Ja, Leo blir bra. Ska vi säga Leo då? Det tycker jag. Ja. Ja. Lilla, lilla Leo blir det då. Ja. De två L. Den lille Leo. Nej, nu får du inte prata danska. Lille Leo. Du pratar svenska här nu, Evelina. Ja. Och han är så fin så han sitter med sina ögon här. Det är så fast alltså. Ja. Ja, de är...